Hejsan svejsan, German Scientist här. Hejsan svejsan. Det här är två korta Gun Game-matcher på Crisis och... Visst heter den här Crisis? Ja, det gör det säkert. Crisis och Launch och... ja. Jag har lagt upp lite fler videos här i veckan. Om ni inte har sett dem så... kolla gärna upp dem. Jag tänker lägga en annotation kanske uppe till vänster. Eller till höger, eller nere till vänster, eller nere till höger, eller något ställe. Den första är en live gameplay commentary typ med mig och en polare när vi kör Nazi zombies på World at War. Det är ett gammalt klipp när vi filmar, jag filmar på tvn då med en kamera. Man kan se vad som händer i alla fall, och om det är någon som tycker om Nazi Zombies så kolla in den. Sen den andra då, det var en remix utav Modern Warfare 3 gameplay trailer som kom. Jag var ganska nöjd med den. Jag tycker ni kan lämna kommentarer om ni tycker detsamma. Nu är den första matchen slut här. Den första matchen var 7-1 tror jag gick. Och jag kom etta som ni såg. Här har vi då den andra matchen på launch. Vi kan ju snacka lite om vad jag har gjort i veckan. Jag har haft en massa skolarbeten som jag har jobbat med. Så jag har inte haft så mycket tid att spela. Men när jag väl har spelat så har jag spelat L.A. Noire. Spelet som då kom ut förra fredagen. Och jag fick posten och jag snackade om att jag längtade till jag skulle spela det i förra videon. Det har lyft upp till mina förhoppningar. Jag tyckte det är ett riktigt bra spel. Jag älskar det. Jag har inte klarat ut än, men jag har bara några cases kvar. Om ni spelar ett annorlunda spel som kräver lite mer tänkande och är lite mer storybaserat än alla vad heter det på svenska? Mindless, minneslösa. Alla actionspel som är idag, så kolla in det. Det är lite mer tänka, lite mer långsamt. Men det finns ju action-drag i det också. Men ja, kolla upp det i alla fall. Det är German Scientists tips. Här har vi då jag och en kille kvar ensam. Nu ser jag att han står där vid dörren. Och jag tycker om de där hoppskotten jag gör. Jag tycker om att göra dem och det är ganska kul att se på. Jo, jag gillar Weedy Matches, Guns and Roses, Guns and One in the Chamber. kul, om det går bra, som är allt annat. Den där gang, eller Weedy Matches jag inte riktigt tycker om, det är då... Sticks and Stones, för att det är lite fattigt att man kan vinna genom att bara ha otur hela matchen men sen få in en tomahawk i slutet och kniven, eller ja, om alla andra blir tomahawkade så knivar det bara en. Så det är lite, jaja, kolla in alla andra videos och kommentera på dem om ni har något att kommentera. Ciao, ciao!